Nu tror ni att jag står och pratar i en smarttelefon. Nej, det här är en smartsula som man ska ha. Tänk dig alltså att du har nu blåtandskoppling direkt ner i fötterna. Och det den gör är att den då kan värma på om det blir kallt. Du kan alltså ställa temperaturen från din telefon ner i fötterna med hjälp av den här sulan. Du kan också förstås få stegräkning. Det är ju det som är grejen nu, att det är så många enheter som mäter steg, så jag vet inte hur många stegräknare kan man ha egentligen, men nu även direkt ner i sulan. Hur många kalorier du bränner kan den också räkna ut, och den har också en höjdmätare så att du kan kolla av hur högt dina fötter är ovanför havet. You have smelly feet? Yeah, of course I have. It's not a problem, just go ahead, just try it. Yeah. Watch out. No problem. Nu får ni tänka er att jag har en sko då, att jag har den här sulan i en sko. Och via applikationen nu så kan han fräsa på temperaturen. Kommer ju ryka om min fot här. Mina fötter är redan väldigt varma. Så att det är inte så att jag känner av den höga temperaturen som han drar på i applikationen. Men jag kan känna lite grann i tårna faktiskt att det fräser på. Jag kan tänka mig ut en kall vinterdag och sen så börjar man känna sig lite frusten om fötterna. Då tar man upp telefonen och så drar man på värmen. Så man får lite grillade fötter. Det kan vara skönt ibland. Den här kostar 1500 spänn. Men den går ännu inte att köpa i Sverige, och frågan är om den ens når Sverige. I så fall först nästa vinter.